Tack så mycket. Jag heter Per och min kompis Johan då, vi ska berätta om ett samverkansprojekt som vi har inom Göteborgsregionen. Och i Göteborgsregionen då så ingår ju Göteborgs stad då. Jag får be lite om ursäkt för titeln här. Regionens licenshantering låter inte speciellt roligt, men man vill ju egentligen liksom jobba med saker som gör skillnad i klassrummet, som gör skillnad för eleverna. Men vi ska försöka att visa på ett exempel på hur en bra licenshantering och inköpsprocesser utav digitala läromedel faktiskt kan göra skillnad i klassrummet. I Göteborgs stad så hände en grej 2018. Det var nämligen att skolan lyftes ut från stadsdelarna. Det finns 10 stycken stadsdelar i Göteborg. Och skolan lyftes ur både förskola och grundskola och blev egna fackförvaltningar. Och det är lite intressant här för att beskriva behovet och bakgrunden till varför vi har startat upp det här projektet. Varför gjorde man detta då? Jo, man ville politiken var enad om att vi ville ha en ökad kvalitet i undervisningen, tydligare styrning och ledning och ökad likvärdighet i Göteborgs stads skolor. Och då bildades den här nya grundskoleförvaltningen 1 juli 2018 och det är alltså som ni ser här då, väldigt mycket elever, 146 kommunala grundskolor, drygt 8000 personal och en budget på drygt 8 miljarder. Så det är en fantastiskt stor förvaltning. När den här förvaltningen bildades så bildades även då en digitalisering- och innovationsavdelning med personer då som jobbar och stöttar skolorna med digitalt lärande och utveckling utav hur man använder digitala verktyg och tjänster i undervisningen. Och det första som hände nästan, eller det första problemet som uppstod, det var just kring licenser och inköp. Alltså skolorna som tidigare hade haft licenser som bekostades centralt inom stadsdelen, de sås ju upp eftersom stadsdelen vill ju inte längre betala för de licenserna. Och skolorna vill ju då ha kvar sina digitala läromedel, så de kontaktade och sa, hur ska vi göra nu? Leverantörerna, de började ringa oss och peppra oss med telefonsamtal och säga, vi vill ha kommunavtal i Göteborgs stad för det här digitala läromedlet. Och om man tänker på att de här betalnings- eller finansieringsmodellerna som digitala läromedelsleverantörer har ofta baseras på antal elever, så blir det ju otroligt stora prislappar eller offerter som kom där. Alltså, vi pratar om flera miljoner för varje digitalt läromedel som vi var intresserade av. Vi fick också, och vad är det för problem med detta förutom att det är mycket pengar? Det finns ju ett problem med friskolor här, att antingen som, för att det ska bli rättvist gentemot friskolorna, så måste ju antingen friskolorna erbjuda samma möjligheter eller så får man kompensera friskolorna för de här centrala satsningarna som görs. Det finns ju också tveksamheter till liksom den här styrningseffekten som blir. Om man bestämmer centralt att det här digitala läromedlet det ska vi ha i Göteborgs stad, då kan ju vissa skolor känna att vad är det här som kommer uppifrån? Vem har bestämt att just det här centrala läromedlet eller just det här digitala läromedlet är så bra? Och så känner man liksom sig påtvingad något som man inte har frågat om, med all rätta. Ibland, jag säger inte att det är så för alla digitala läromedel, en del kan man nog räkna med att det här vill nog alla ha. Det är någon slags grundläggande bas, men det finns också många digitala läromedel som, där det behövs en valfrihet. Vad är motsatsen då? Det är att varje skolenhet själv får köpa in sina egna digitala läromedel. Och det finns problem med det också.
hur ska man få kontroll över det? Vi måste på något sätt centralt ha kontroll över vilka läromedel som används och informationssäkerhet och pubavtal och allting. Det är också hur ska vi kunna distribuera ut rätt läromedel till rätt skolenhet och se till att man bara ser det man har licens för och så vidare. Så ja, problem med bägge de här varianterna, men kanske är man tvungen ändå att man kan inte utesluta den ena varianten, utan vi får nog använda oss av bägge de här lösningarna, både centrala licenser och lokala licenser. Men vad är det vi vill då? Vad är behovet? Och framförallt så måste det ju gå snabbt. När en pedagog är på en läromedelsutställning eller på ett eller annat sätt upptäcker ett digitalt läromedel som man bara känner, det här vill jag testa för mina elever. Då ska det ju inte ta ett halvår eller ett år innan det är tillgängligt för eleverna och alla kan logga in på ett säkert och enkelt sätt. Det måste gå snabbare, och där har vi stora utmaningar, i alla fall i Göteborg. Det här med rättssäkerhet, att få kontroll på det och att känna att vi är trygga med vilka personuppgifter som lämnas ut till leverantörerna, att det följer en förutbestämd process där vi har kontroll. Det är också en stor utmaning, det har vi hört flera gånger här idag. Vi vill kunna se de tjänster och appar som man har licens för, att det distribueras på det sättet så att man inte klickar på någonting som man ändå inte har rätt att se eller använda. Vi vill inte hålla på, även om det kommer fler och fler standarder, det finns skolfederation och sådär, så ett drömscenario hade ju varit att bara behöva göra det här en gång och kunna återanvända det oavsett vilka läromedel det är som man ska utnyttja. Även om olika mindre digitala läromedelsleverantörer säger att visst, vi kan skolfederation, så har man ju upptäckt många gånger att man, det är något man säger, men man kan inte riktigt hur man ska sätta upp det. Sen har vi också vi har koll på licensen naturligtvis, och sen har vi ju ett drömscenario som vi inte ens vet om det är möjligt att det, och det skulle ju vara att tänka att få kunna flytta licenser från en klass till en annan klass, eller kanske till och med från en skola till en annan skola, om man märker att den här används inte längre i tillräckligt hög utsträckning på den här skolan. Tänk att då kunna flytta de licenserna till en annan skola så att en annan skola fick pröva samma digitala läromedel. Det hade varit tufft. Vad är lösningen på den här behovsbilden då? Johan, nu lämnar jag över. Den är spännande. Johan Bovén heter jag. Jag jobbar som chef för en enhet på Göteborgsregionen som heter Resurser för lärande. Kan känna till oss en gammalt, då hette vi Läromedel, men vi tittar väldigt mycket på bredda bilden av vad är de resurser man har behov av att använda i våra skolor. Den här bilden som Per beskriver här, den stämmer väldigt överens med bilden i samtliga våra kommuner i Göteborgsregionen. GR, Göteborgsregionen, är ett kommunalförbund som har till uppgift att göra livet bättre för den miljonen invånare som bor där. Det är ett lite behaglig uppgift att ha och leva sitt liv på dagarna på jobbet för. Men här ingår då tre huvudsakliga avdelningar. Vi jobbar med miljö- och samhällsbyggnadsfrågor, vi jobbar med arbetsmarknad, social välfärd, och den största avdelningen vi har är utbildningsavdelningen med nära 100 anställda idag. En av de verksamheterna handlar just om min verksamhet, Resurser för lärande, som är en inköpscentral för alla läromedelsinköp som görs i vår region. Vi har under många år, 25 år närmare bestämt, haft ett politiskt uppdrag att vi ska tillhandahålla läromedel till alla skolor. Då kan man ju förstås också inse att när digitaliseringen tar fart, digitala läromedel tar fart, så ställer det lite andra utmaningar. Det ställer inte behov på oss att ha ett lager eller ett ompackningslager någonstans från vilket våra böcker kan köras ut ifrån. Utan det ställer helt andra
kravbilder. Detta låg till grund, och egentligen jag går tillbaka till din bild här Per. För den här inventeringen gjordes i ett av våra nätverk. Vi är en samverkande organisation som bygger på att vi 13 kommuner, eller de 13 kommunerna och vi på GR jobbar för att göra saker och ting bättre. Så i ett av våra nätverk dök de här frågorna upp. Hur ska vi hantera de digitala läromedlen? Den tiden hade vi också börjat inse att ökningen av de digitala läromedlen är rätt påtaglig. Idag kan jag som gammal mattelärare se den exponentiella kurvan som håller på att ta fart från 2-3% för en 6-7 år sedan kanske. Till idag närmade sig väl en 15, någonstans mellan 15-20% av de inköpen som görs av digitala läromedel. Det fick oss börja tänka kring det här, samt den här behovsbilden som kommunerna beskriver. Vi skrev fram ett underlag till våra utbildningschefer som är de högst beslutande, deras förvaltningscheferna i våra 13 kommuner, om att få göra en kartläggning och en utredning av det här, hur man skulle kunna möta detta behovet. Det mynnade ut i en rapport där vi satte egentligen fokus på två områden. Vi gick fram till vår utbildningschef med den här och fick återkopplingar att nej, vi vill att ni lägger till ett perspektiv. De tre perspektiven vi tittar på, det är just hur kan vi få den här överblicken som Per pratar om. Säkerhetsfrågan, det vill säga GDPR kom ju som ett brev på posten, och även om PUL egentligen har reglerat stora delar av det tidigare, så precis som någon tidigare talare sa att nu fick vi betala för det när vi inte följde det. Och återkomsten. Kommunerna beskriver hur man lägger väldigt mycket resurser, dels utifrån ett GDPR-perspektiv, att säkerställa resurserna, dels åtkomsten och tilldelning efter beställning. Man lägger väldigt stora administrativa resurser på det. Så när vi gick fram med detta i oktober 2018 så fick vi ett enhälligt ja från våra utbildningschefer att det här uppdrar vi åt GR att bygga. Och vad är det då vi ska göra? Det är det här. Sedan länge, precis som jag beskrev, så är vi beställningsportal, men då primärt för analoga läromedel. Systemet vi hade för det var ett gammalt system som vi påbörjade bygga ett nytt, och det ställdes klart i oktober 2018, alltså samma månad som vi fick beslut om de digitala licenserna. Och det funkar idag så att kommun eller skola, vi servar såväl friskolor som kommunala, lägger sina ordrar in till oss, vilka läromedel man är intresserad av, och vi gör samordnade beställningar till leverantörer, och sen skickas det till lager och packas om enligt kommunernas och skolornas önskemål, och så skeppas det ut med bussar till lastbilar till skolorna. Bussar hade varit intressant. Men det är ju ett analogt perspektiv på detta förstås. När det digitala perspektivet kommer in så blir det helt andra perspektiv att tänka på, till exempel GDPR som jag varit inne på. Tilldelningsfrågorna. Det vi blev mer, det är egentligen en fakturahanterare i de beställningarna, för alla kopplingar sker i dagsläget mellan kommun och leverantör direkt, eller skola och leverantör direkt. Så det vi har satt upp i det här, det är en liten checkbild som visar på hur vår beställningsportal ska kunna kommunicera med tjänsteleverantör, hur vi ska skapa en licensportal som helt enkelt skapar kopplingarna mellan de licenser som vi får från leverantören och användarna ute i kommunen. Det kan vara på individnivå eller gruppnivå, klassnivå, skolnivå eller till och med kommunnivå. Till det så har vi en liten skoldata, ett skoldataprojekt där vi avser att ha de personuppgiftsdata som är behövliga för detta. Jag ska försöka förklara lite ingående. Jag började rita pilar på den här, men jag insåg att det kan jag glömma, för då kommer ingen att förstå någonting. Men om man tittar på licensportalen, den kommer vi bygga som en fristående modul. Och den hanterar så tilldelningen av de beställda resurserna i vår beställningsportal till den slutanvändaren. Och sen skickar den berörda eller tilldelningsinformationen till de berörda system. Och det kan vara till tjänsteleverantör, men det kan också vara till kommunens lärplattform till exempel. Och vad är det då vi vill uppnå med det? Jo, att när vi får licensen till oss, vi har i vår skoldatabank eller på annat sätt inlästa de elevdata, vi kopplar ihop dem här. Och i samband med det så
från vår skoldatakatalog skickas den datan till leverantör eller tjänstleverantör som man efterfrågar för just den tjänsten. Här är en väldigt spännande del i det att vi kommer, eftersom vi är en offentlig aktör, så lyder vi under lagen om offentlig upphandling och vi är i startgroparna nu för att gå ut med en ny ramavtalsupphandling kopplat till såväl analoga som digitala läromedel. Och i den så kommer vi att ställa förstås i enlighet med lagen högre krav på GDPR-hantering och tjänstleverantörers förmåga att beskriva vilken datahantering man har i respektive system. Och genom att göra den kopplingen redan i ramavtalen så kan vi vid beställningstillfället informera beställaren om att det här läromedlet hanterar denna personuppgiftsdatan. Vi kan också göra så att vårt skoldatakatalog skickar den datan som är relevant för just det systemet. Vi slipper därmed det här överflödet av persondata som flyttas fram och tillbaka idag. Det vi också slipper är de härliga Excel-filerna som sänds till höger och vänster. Som gärna gör att man håller för den precis. Vi kommer kryptera datan. Och det vi kikar på och som kommer att bli en av de mer relevanta delarna i det här. Det är också att vi ska skapa krypteringsnycklar. Så att det är vi som äger datan. Vi delar ut datan till leverantör. Märker vi en incident, då kan vi direkt dra ut, vi kallar det krypteringsnyckeln, drar vi ut nyckeln och datan bryts. Och det är för oss att ta GDPR till en riktigt relevant nivå. Vi kan på det viset också skapa incidentrapporter och loggar direkt kopplat till det här så de här 72 timmarna vi ofta pratar om kan bli handla om minuter, sekunder istället. Och det här ger då det centraliserade verktyget för att hantera de externa tjänsters behörighet och tillgång till elevinformation. Och tillsammans så ser vi att det skapar en helhet som våra kommuner efterfrågar. För att sammanfatta det ur kommunens perspektiv då, så kan man säga att vi flyttar problemen som vi har varje gång vi ska köpa eller införa ett nytt digitalt läromedel. Vi flyttar de problemen till GR. Vi behöver bara lösa det en gång och det är för att skapa samarbetet med GRs portal. Och sen så behöver vi inte bry oss längre. Det tycker jag för kommunens perspektiv låter som en drömvärld. Stort tack. En varm applåd till er först och sedan har vi några frågor kring detta. Nej, då säger vi kort och gott stort tack. Jag ska hämta choklad, mer choklad. Ja, det vill vi inte missa. Ni ska ju slippa att dela på den här, eller hur? Underbart. Så, tack snälla. Tack Johan. Tack Per.